Just nu strejkar hundratusentals barn över hela världen. Det är helt otroligt. Tack så mycket. Det senaste halvåret när jag har rest runt i Europa och hållit tal så har jag alltid blivit erbjuden hjälp att skriva om specifik klimatpolitik i specifika länder. Men det behövs egentligen inte. För grundproblemet är detsamma överallt. Och grundproblemet är att i stort sett ingenting görs för att ens stoppa, för att bromsa eller ens stoppa klimatkrisen och ge oss en framtid. Trots alla fina ord och löften. I helgen är det val till Europaparlamentet. Vi är ungefär 508 miljoner människor som bor i EU. Och vi använder cirka 20% av jordens resurser. Ungefär en femtedel av jordens resurser. Det vi gör har en enorm betydelse för framtida levnadsvillkor på jorden. Vi står inför en existentiell kris och tiden rinner ifrån oss. Om vi inte inom 10 år, 221 dagar och 10 timmar har mer än halverat våra utsläpp av koldioxid så kommer vi med stor sannolikhet att sätta igång en kedjereaktion bortom mänsklig kontroll. Och i de här uträkningarna inkluderas inte tipping points, feedback loops, rättviseaspekten i Parisavtalet eller redan inbyggd uppvärmning som döljs av livsfarliga luftföroreningar. Däremot så är de här siffrorna beroende av teknik som inte finns i den skala som krävs och som kanske aldrig kommer uppfinnas. Den omställning som måste till måste enligt IPCC innebära ojämförliga förändringar på alla samhällsnivåer med start idag. Om EU skulle bestämma sig för att på allvar bekämpa klimatkrisen så skulle det innebära en avgörande global skillnad. Och EU-valet borde rimligtvis bara handla om det här. Men det gör det inte. Inte alls. Den här varelsen handlar om politiker som tjafsar med andra politiker om frågor som ur ett större perspektiv inte kommer betyda någonting alls. Vår civilisations överlevnad betyder alltså inte mer än så. Våra ledare har svikit oss, våra politiker har svikit oss, media har svikit oss. Så till den grad att vi till slut måste offra vår egen utbildning och göra allt det där som de flesta vuxna inte vågar. Att säga som det är. Hur impopulärt och obekvämt det än må vara. Vi befinner oss i en nödsituation, men den behandlas inte alls som en sån. Våra utsläpp fortsätter att öka, även i Sverige. Trots det bygger vi nya flygplatser. Vi bygger ut gamla flygplatser. Vi ger industrin grönt ljus att öka sina utsläpp. Vi bygger ett nytt oljeraffinaderi som kommer bli Sveriges i särklass största utsläppare av koldioxid. Här finns inga tecken på någon kris överhuvudtaget. Och nej, Sverige är inte för litet för att göra skillnad. Det tycker jag vi här har bevisat ganska bra vid det här laget. Äldre generationers handfallenhet när det kommer till klimatkrisen kommer i framtiden förmodligen att ses som det största sveket någonsin. Men det finns fortfarande tillräckligt med tid att ställa det mesta till rätta. Och det är därför vi är här idag. Det är därför vi kommer fortsätta att vara här så länge det behövs. Och tro mig, det kommer ta tid. Vi ber de vuxna
Snälla, ge oss en framtid. Är det verkligen för mycket att be om? Vi vet att ni älskar era barn över allt annat, men just nu verkar det inte riktigt så. Vi är de som kommer drabbas mest av det här. Klimatkrisen är inte längre något diffust som kanske kommer inträffa någon gång i framtiden. Den är redan här. Vissa säger att vi är lata och att vi bara vill missa skola. Vissa vuxna tycker att det är dåligt att vi strejkar från skolan. Att vi istället borde studera för att i framtiden kunna göra skillnad. Just det lilla faktumet att det kommer vara för sent vid det laget vi är färdigutbildade struntar de i. Till de vuxna som säger så vill vi säga: strejka själv istället. Strejka från jobbet. Gå ut på gatorna och skrik. Gör någonting. Vi behöver er hjälp nu mer än någonsin. Vi är inte här för att vi vill missa skoltid. Vi gör inte det här för att få beröm hur duktiga vi är. Vi gör inte det här för att de vuxna ska ta selfies med oss och säga att de verkligen beundrar det vi gör. Vi är här för att be de vuxna att lyssna på forskarna, våga ta ansvar och agera. Vi är inte här för att debattera. Debatten är över. Allt vi säger är: stå upp bakom forskningen, sluta upp bakom forskningen, lyssna på forskningen. Vi befinner oss just nu vid en historisk vändpunkt. Vi är här idag för att vi har valt sida. Vi har valt att stå på rätt sida i historien. Vi är här för att städa upp efter våra föräldrar och vi kommer inte sluta förrän vi är klara.